Vad säger du om Simon Hedlund idag? Jag tror att han är rätt lycklig och gjorde en väldigt bra match. Vi kollar om det stämmer, Simon. Ja, det stämmer. Mm. Vi måste ju få höra vad du tänkte vid 1-0-målet där. Tror man ens att man ska få bollen så? Ja, det vet jag inte. Men Anders sa till mig i halvtid att han gjorde exakt likadant i första halvlek och då gick jag på den. Så han går inte på den i andra halvlek bara, så gör du mål och så blir det. Det är bra att ha en rutinerad gubbe där bak som berättar sånt. Ja, exakt. Ja. Vad säger du om matchen som helhet från din synvinkel? Nej, jag har ju inte spelat forward på 7 år ungefär. Det var alla, innan jag kom till Elfsborg, så det var lite nytt. Men jag tyckte det fungerade ganska bra i andra halvlek i alla fall. Du kanske blir kvar där nu, för gör du 2 mål så är det ett bra betyg. Ja, fast vi har Victor Prodell, han är ganska het han också. Ja, vi kan spela 2 på topp. Hur viktig var den här segern för er, förutom att det är 3 poäng just? Nej, det är klart att självförtroendet växer för oss om vi vinner. Det är en bra 3 att ta här borta. Ja, just det. Ni vann på gräs. Ja, exakt. Vad kan det betyda någonting där? För vi har ju påmint er om det hela säsongen. Ja, det är klart att det är viktigt att vinna på gräs också. Det är ju lite annorlunda. Jag känner vissa passningar så kommer inte fram riktigt som det är på konstgräs. Så det är allt annorlunda även om man sitter i soffan och inte tror det. Du med 2 mål idag, känns bussresan hem överkomlig? Ja, den känns riktigt skön idag faktiskt. Det är bra. Grattis till målen och poängen. Tack.